Då ska vi se. Varmt välkomna tillbaka till Globala torgets scen. Idag så har vi en sån här, vad heter det? Takeover. Världens barnkampanjen har intagit scenen och vi har haft två otroligt spännande seminarier på temat barnens rätt till skolgång och barns rätt till hälsa. Och nu ska vi öppna ett jättespännande panelsamtal, seminarium, filmvisning och så vidare om projekt som syftar till att stärka världens barns rätt till trygghet. Vi kommer träffa representanter från ACT Svenska kyrkan, IOGT, NTO-rörelsen och Diakonia. Och eventuellt får vi även en jättespännande extra gäst som inte jobbar inom biståndssektorn men som är författare och har skrivit väldigt mycket om barns rätt till trygghet, nämligen Nicolas Lunabba. Vi får se om han hinner upp genom folksamlingen på bokmässan. Men världens barn, vad är nu detta? Det är ju en kampanj som finns över hela Sverige. Det är en rikstäckande kampanj som bedrivs av Radiohjälpen i samarbete med Riksinsamlingen Världens barn. Och det är en sammanställning av 13 organisationer. Det är ett unikt samarbete där vi varje år går ihop tillsammans med tiotusentals engagerade aktivister i hela landet för att samla in pengar till Världens barn. Världens barn har en gala som sänds den 7 oktober. Om ni här och nu vill vara med och bidra till kampanjen, vilket ni kommer vilja vara när ni har hört de fantastiska paneldeltagarna, och också ha en möjlighet att faktiskt vinna biljetter till galan för Världens barn, så kan ni lysa på den där QR-koden som är på nästa pelaren där borta, där det står var med i tävlingen. Då tävlar ni om två biljetter till inspelningen av Världens barngalan. Där kan ni få lyssna till Måns Zelmerlöw, Oscar Zia och många andra jättefina artister. Det här året så har vi också en stor och glädjande nyhet i själva kampanjen, nämligen att Axelius Foundation har gått in och dubblar varenda krona som vi samlar in. Från och med den 18 september till och med den sista oktober så blir varje krona som svenska folket skänker i den här kampanjen en krona till. Varje 100-lapp blir 200 kronor. Varje 1000-lapp blir 2000 spänn. Förstår ni vilken möjlighet vi har att både sätta ett rekord i insamlingen och att göra en enorm skillnad, få ett genomslag, resultat för arbetet för världens barn. Vi ska ha det här samtalet och det ska fokusera på barns rätt till trygghet. Vi kommer resa ut i olika världens barnprojekt som fokuserar just på det här. Alla barn har rätt till en trygg tillvaro, full av framtidstro, självkänsla och kunskap om sina mänskliga rättigheter. Inte minst de miljontals barn som just nu tvingas leva i djup fattigdom eller i väldigt utsatta flyktingläger. ACT Svenska kyrkan kommer att berätta om sina initiativ som stärker barns rättigheter, bland annat i Kenya. IOGT NTO-rörelsen driver också projekt i Kenya och kommer berätta om hur de stärker barns trygghet, självkänsla och framtidsmöjligheter och motståndskraft mot alkohol och andra droger. Och om vi har tur då så kommer Nicolas Lunabba att ansluta till samtalet lite senare. Han har skrivit den här fantastiska boken Blir du ledsen om jag dör? Som handlar just om sin egen nära relation till en av de utsatta ungdomar som finns här i Sverige. Och han jobbar väldigt mycket för unga i Malmö. Men då ska jag börja att bjuda upp ACT Svenska kyrkans representant på scenen. Jakob Ansved som är programsamordnare för Östra Afrika. Varmt välkommen upp och berätta mer om ert projekt. Tack, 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 tack så mycket. Ja, jag heter alltså Jakob Ansved och jobbar med ACT Svenska kyrkans projekt i Östra Afrika. Vi jobbar särskilt i flyktingläger med barns tillgång till utbildning och stöd till barn med funktionsnedsättningar. Och det börjar med att visa en liten film från en lokal personal i flyktinglägret Dadaab i Kenya, gränsen mot Somalia. Hon ska berätta om flickan Fatma som har fått stöd genom vårt projekt. Så vi kan börja med det.
She's a little girl of 5 years old, and she's studying at Hormood Primary School at Info Camp of the Dadaab Refugee Camp. She cannot walk, she cannot see properly, and also she cannot hear properly. And so she's very dependent on her mother for her daily living and daily support. So her mother takes her to school every morning. At the beginning, she did not have a wheelchair. She did not have any means of transportation to the school. And so her mother felt the need to carry her on her back every morning so that she can take her to the school, put her at a safe place inside the classroom, and then ensure that the teacher watches over her during the course of the lesson so that she can come back and fetch her back home at midday. So this happened for a while until one of her neighbors felt that carrying the child was a bit of a burden. So the neighbor offered a wheelbarrow for her to continue taking the child to school. And for her not having another option, she decided this was the only option that she could take. The wheelchair has meant a lot for her family. Moving her from the wheelbarrow to the wheelchair, I can never forget that moment, because for Hawa Aden, that was a real milestone for her life, because she was putting this behind her, all the shame and all the stigma that is associated with carrying her child to on top of a wheelbarrow and taking her to school. The wheelchair is very respected. It is recognized as the official device for persons with disabilities, including children with disabilities. It is accepted in the community. It is respected. And you can see that children start to associate better with her, even in the classroom. And she grabbed the wheelchair herself. She said, "I want this." And I said, "This is what we should have done even earlier than that day." Yeah. So, Akt Svenska kyrkan jobbar i flyktingläger i Kenya, i Somalia, i Sydsudan, i Uganda, i Etiopien. Och vi fokuserar väldigt mycket på utbildning och särskilt stöd till barn med funktionsnedsättningar. Och som den här filmen visar, så det praktiska stödet som rullstolar eller ramper i skolan är jätteviktigt. Men det är också viktigt att jobba med hela communityt, samhället runt omkring, och ändra normer kring funktionsnedsättningar, hur man ser på de här barnen och att de får det stödet som de behöver. Fatma här, som körde sig skottkärran, som Nashon berättade här, hon fick ju jättemycket glåpord efter sig för att kallades för skräp och så vidare, för att det är det man kör i en skottkärra i Somalia. Men den här, och då slutade hon gå till skolan för att hon skämdes så, och det var så hemskt. Men den här rullstolen då, med den så vågar hon nu gå till skolan. Och en sån liten sak som gjorde enormt stor skillnad i hennes liv. Så vi kommer prata mer om det här, hoppas jag, sen. Men tack. Ja, så fantastiskt att få höra hur konkret skillnad det här projektet kan göra. Varmt välkommen att slå dig ner, så ska vi prata mer. Jag ser att jag glömde i inledningen också att flagga för att Diakonia också är på plats och kommer berätta om sitt projekt i det här panelsamtalet också. Så vi kommer till det. Men just nu så ska vi bjuda upp, då ska vi se, Maria Bergqvist från IOGT-NTO som ska berätta om ert projekt som ni bedriver, eller ett av de projekten som ni bedriver i Världens barnkampanjen. Välkommen. Tack så mycket. Nu hörs det. Tack så mycket. Jo, IOGT-NTO-rörelsen jobbar ju mycket med barns trygghet. Och då genom att minska de skadorna som sker genom missbruk, eller som hur barn skadas genom missbruk i samhället. Och vi jobbar på samhällsnivå och med byar, familjer och som är barnen själva. Vi jobbar i Sydostasien, Östafrika och på västra Balkan, och mycket i Sverige såklart också. Jag tänkte visa en film här som SVT har gjort
från vårt projekt i Kenya. I know you're not up, man, Indiana. Mm. Det här projektet äger rum i en förort, kan man säga, ett slumområde i Kisumu, en av Kenias tredje största stad, tror jag, som ligger precis vid Lake Victoria, Victoriasjön. Och till Kisumu så kommer det väldigt mycket folk hela tiden in, för att bland annat på grund av klimatförändringar gör att folk inte kan bo kvar ute på landet. Djuren dör och det blir torka eller skyfall. Så fler och fler människor kommer in till staden och trycker in sig i de här slumområdena. Så situationen där är ganska tuff. Ja. Tack så jättemycket. Och vi går vidare med och fyller på vår panel. Vi har bjudit in också Diakonia till det här panelsamtalet där vi ska prata om barns rätt till trygghet. Och Anna Barkered ska berätta lite mer om just ert projekt inom Världens barn-kampanjen. Varmt välkommen. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Vi har ett projekt som vi har en liten film vi ska visa. Det är ifrån Libanon och till det här centret för barn där de får skola, trygghet och även stöd för hälsa. Så kommer det barn ifrån flyktingar från Palestina bland annat och Syrien. Och det är i de absolut mest utsatta områdena i Libanon. Så jag tänkte...
Vi kan börja med filmen. Most of these children do not have a lot of opportunity in these areas because they are refugee or non-ID person or coming from a very poor family. I Beiruts förorter i Libanon lever tusentals barn ett tufft liv i ett kaos av trångboddhet, sopor och smuts. Ett av barnen som bor här är Asma. Hon är 11 år. Tillsammans med sin 8-åriga syster arbetar hon flera dagar i veckan med att sälja näsdukar på gatan. Systrarna tvingas jobba för att deras pappa är sjuk och inte kan arbeta. Det är de som gör att familjen får mat på bordet. Men gatorna är en farlig plats som kantas av våld och trakasserier. I den här miljön finns Diakonias barnrättsprojekt. Vi used to support our partner to help children have access to education and psychosocial support. We see that children in spite of all these difficulties or all these challenges that they face, they still have hope, they still have dreams. På särskilda center får barnen utbildning i allt från språk till att använda datorer, samtidigt som det finns plats för lek och skapande. Här slipper barnen arbeta och får istället vara barn. Ja, det här är ett exempel på ett av de projekt som vi i Diakonia har för barn ute i världen. Och vi arbetar både i Asien, Afrika och Latinamerika och tillsammans med 350 partnerorganisationer. Så att det är andra civilsamhällesorganisationer, vilket är väldigt viktigt. För att det är de som känner verkligheten bäst och det blir också en långsiktighet. De kan påverka beslutsfattarna i sina respektive länder och så vidare. Och vad gäller barnrättsprojekt så utgår vi också ifrån vad barnen själva uttrycker, barnen och ungdomarna. Så att den utbildning de får, det sker i dialog med de här partnerorganisationerna. Så att det kan bli både lek och matte, det som de själva vill. En del vill lära sig att klippa hår och ja, en del går bara en dag till det här centret för att lära sig. Andra kanske vill gå lite då och då efter de har varit ute och jobbat. Så att de är flexibla och det blir som en oas i tillvaron för de här barnen. Det är inte bara det de lär sig utan den här rekreationen och att någon är där och lyssnar på dem. En trygg plats. Det betyder så oerhört mycket. Och de vet också att det här är ett stöd som kommer ifrån många människor. Och det betyder också mycket för dem att bli sedda. Tack. Stort tack Anna. Det är ju fantastiskt att se de här exemplen från Libanon, Somalia, Kenya och hur allting hänger ihop. Och då är vi ju också glada att kunna välkomna Nicolas Lunabba upp på scenen. Som ju har ett större fokus just på svensk kontext och barns trygghet här i Sverige. Och det är ju ett alarmerande område som vi är väldigt tacksamma att få integrera också i det här barnrätts- eller samtalet kring, du kan komma och ställa det här med mig en stund, barns rätt till trygghet. I och med att det, ja, allt hänger ihop, världen är, vi är bara en planet och säkerhetsfrågor här står inte i kontrast till säkerhet och trygghet någon annanstans. Vill du dela med dig bara lite grann om din kontext och vad du jobbar med? Så vi vet, nu är inte du liksom i världens barn, men det är väldigt kopplat till just det här arbetet. Nej men precis, och det är jättefint att vara här. Tack för att ni bjöd in mig. Nej, så är det ju. Men precis som du nämner så är detta ju inte något lokalt fenomen utan globalt fenomen. Så vi står alla i det och det. Min långa resa i det här över 20 år, att jobba för barn och ungas bästa, började egentligen med att jag började spela basket. Och då brukar jag skämta om min längd och min kläna kroppsbyggnad och sånt. Men det var det som var vägen in.
Och så tänkte vi, kan vi använda basketen för att fånga upp barnen? Det kunde vi göra i viss mån. Men vi förstod också begränsningarna, för att alla barn ville inte spela basket, utan vissa barn ville bara ha en kram eller vara i hemkunskapssalen på skolan eller göra någonting annat. Och då så kan man väl säga att vi ändrade kurs helt som organisation. Vi sa att vi måste skapa platser där unga är trygga, där de får äta, där de själva får diktera vad de ska ha för innehåll i sina aktiviteter. Där det centrala är mötet mellan en vuxen och ett barn. Det är liksom 20 år summerat där, kan man säga. Tack så jättemycket. Nu är vi så the more the merrier. Underbart att vi är så många som är här. Varsågod Niklas, sätt dig. Så då kan jag vara som en sån här satellitmoderator som åker runt och hovrar runt och ställer frågor till er ovanför så här. Det är fantastiskt kul att ha er här, och det var ju Svenska kyrkans initiativ, tror jag, att bjuda in Nikolas, om jag inte har fel, att ni pratade om att det var, eller IOGT-NTO, förlåt, samma metod och att det på något sätt också hänger ihop. Och det är viktigt att få det här holistiska perspektivet på barns trygghet. Men om vi går tillbaks lite till de olika projekt som vi då driver i Världens barn. Jakob, vill du dela med dig lite mer av vad gör vi för skillnad konkret? Nu hade ni fokuserat på funktionsnedsättningar i det här projektet, men det hänger ju också ihop med, som vi var inne på där, empowerment av barnen, dess närmiljö, deras föräldrars trygghet och säkerhet och så vidare. Vill du utveckla lite hur ni har jobbat i projektet? Ja, det kan jag göra. Trygghet för barnen i flyktinglägren och vad det betyder. Det är ju alla möjliga saker. Det är ett väldigt stort begrepp. Men det handlar om att barnen ska få ett värdigt liv. Vi försöker hjälpa dem att få ett självförtroende och känna att man är en del av samhället de bor i. Också att det finns en framtidstro, ett liv efter flyktingsituationen. Och det handlar ju, det som vi såg i filmen, det handlar ju om rent praktiska saker. Som rullstolar är att man finns ramper i toaletten. Men det handlar också om att det finns lärare som kan blindskrift eller teckenspråk, så att de här barnen får utbildning. Men kanske ännu viktigare, Ida Dab, just de är ett jättestort läger, över 200 000 flyktingar, att jobba med normer och tankesätt kring funktionsnedsättningar i det här fallet. Och vi hörde ju historien om Fatma, hur en rullstol kan göra en sån stor skillnad. Men vi har ju många exempel från när jag har varit där och besökt om att man går från att vara ett barn som ligger gömt i ett mörkt rum för att familjen skäms för funktionshinder och tror att det här är någon förbannelse eller en börda för familjen, till att man pratar om det, får rätt utbildning och nu till och med jobbar som lärare själv och försörjer familjen. Den resan är otrolig och kopplar till trygghetsarbetet i stort. Och det är spännande hur vi har så många gemensamma nämnare, och skolan är en otroligt viktig plats, kanske den tryggaste platsen för jättemånga barn. Maria, ni har ju arbetat mycket just för att adressera den utsatthet som kommer för barnens del när det gäller missbruk och både alkohol och droger. Vad ser du för koppling? Alltså det är ju en självklar koppling till barns trygghet och säkerhet. Men lite som det som Jakob var inne på. Hur ser ni att, vad är det för platser där ni kan stärka det här arbetet mer? Nej, men det vi har sett lite är att skolan är ju en jättebra plats. Men till exempel där de här barnen i Kenya går i skolan, så det är enorma klasser till exempel. Och det är en väldigt auktoritär ledarstil. Det är inte så att man uppmuntrar att barnen ska väcka sin egen röst och ifrågasätta vuxna till exempel. Det finns aga i skolan och sådär. Så att det är inte säkert att skolan räcker. Och då har vi just de här trygga rummen, de här centrerna som heter Safe House, där barnen får vara med trygga pedagoger, socialarbetare, eldsjälar. Det är sport, det är dans, det är kultur, de ritar. De lär sig att uttrycka sig, hitta sin egen röst.
och uttrycka den. Uttrycka tacksamhet, uttrycka rädslor, vågar visa och känna efter vem man själv är. För många av de här barnen som speciellt, alltså det kan vara flyktingläger eller det kan vara som de vi tittar på här som kommer från familjer där det finns missbruk till exempel, våld och missbruk, vågar ju inte känna efter. De har ju fullt upp i sitt liv att bara skydda föräldern mot den här skammen och skulden som du pratar om med funktionshinder. Det finns ju på samma sätt ifall man har en familj som är dysfunktionell på något sätt. Så de är ju som små hårda kärnor. De vågar varken släppa in eller ut någon och kan ju inte utvecklas i den här situationen. Så det som är underbart att se på de här centrerna där de får vara barn, där de får möta trygga vuxna, är att de kan börja knoppas, liksom, spricka upp och utvecklas. Bygga den här självkänslan och tryggheten som gör att de kan hitta nycklarna till sitt eget liv och bryta den här cykeln. Ja, fantastiskt hur det verkligen hänger ihop. Vill du, Anna, också bygga på lite kanske? För jag tänker att Diakonias går lite hand i hand med det arbetet som du beskriver där. Ja, precis. Vi är ju civilsamhällesorganisationer, så vi har ju väldigt mycket gemensamt. Och det handlar ju om att man lyssnar på dem man arbetar med och man också arbetar med dem som är mest utsatta. Så att vi har ju en direkt påverkan på de personerna, de barnen och även hela deras familjer och samhällen. Men det är inte bara det, utan det är metoder som inte är de normala och synsätt som inte är de normala. Att sätta barnet i centrum, att lyssna och att lyfta. Det är inte så som många skolor då till exempel normalt sett jobbar. Och det handlar ju om resursbrist, men det handlar också om normer och värderingar. Så att det blir som ringar på vattnet. Man kommer till centren, besöker och lär sig och sen försöker man ta in det här i de strukturer, institutionella strukturer som finns. Och även visa att ja, det går att arbeta på ett annorlunda sätt. Det behöver inte alltid kosta mer. Men självklart behövs det pengar. Och det var ju det som du var inne på, Nicolas, i din lilla inledning här också. Kring att hitta de där mest verksamma metoderna för att nå ut till barnen. Och det är ju nästan absurt att vi står nu i Sverige och också talar nästan i termer av en konfliktsituation där barn är de mest utsatta och värvas av de här kriminella gängen. De blir offer för och förövare i skjutningar och gängvåld här i Sverige. Hur vill du reflektera i förhållande till det här globala perspektivet, men också till vad står vi med här? Hur når vi ut till barnen och ungdomarna i Sverige? Ja, och det här är ju återigen det perspektiv alltså. På utsatthet. Det ni beskriver, det är ju en väsensskild situation från var vi befinner oss i Sverige. Men det jag då får vara lite konstruktiv där. Vad vi ofta pratar om, det är ett par komponenter som är viktiga när man verkar lokalt i de områden som vi, jag säger ofta, de så kallade utsatta eller politiskt försummade. Alltså på något sätt är det ju aktivt. Vi har ju tillåtit de här områdena att växa fram. Och det får vi inte glömma, och vi, särskilt civilsamhället, måste vara ansvarsutkrävande och gå i bräschen. Och där tycker jag att civilsamhället generellt har blivit för mesigt. Alltså vi behöver vara barnrättskämpar på riktigt. Så. Och ett sätt för oss att vara det är både genom opinionsbildning och praktiskt arbete. Opinionsbildande sidan, eller man ska säga, det är det jag sysslar mycket med. Jag skriver och jag är ute och agiterar land och rik runt. Så. Det andra är att bygga lokalt. Och då pratar vi ofta om det vi kallar sociala infrastrukturer. Så vi går inte in med en insats. Vi ser att de behöver en fysisk plats att vara på. Det är sammanhanget. De behöver andra vuxna att ta sig till, och det är förebilderna. Och sen är det mycket så här aktiviteter som inte
är de gängse som man ofta tänker på, utan då är det så här, vi serverar mat 3 gånger om dagen. Ni förstår liksom, mer socialt och materiellt betonade insatser. Så det tror jag är viktigt. Och sist men inte minst, den här opinionsbildande delen måste ha fokus på det som jag ändå tycker vi berör, eller jag hör lite i det ni pratar om, även om ni inte nämner de globala målen som vi ser här borta då. Men vad vi har förstått är att de globala målen kan vi applicera på lokal nivå, typ på Rosengård eller på Nydala, och också säga applicera till exempel barnkonventionen där och säga vi lever inte upp till dem, här är målen vi behöver prioritera. Det här är först och främst liksom där. Och vi bryter mot barnkonventionen i de här områdena, det kan vi inte acceptera. Så det är liksom att göra och säga. Ja, i synnerhet nu när vi faktiskt har accepterat barnkonventionen som svensk lag, så blir det ju också liksom en legal fråga. Jag tycker ni berör det allihopa väldigt tacksamt, att för att nå ut till barn och ungdomar och för att kunna jobba så behövs det 2 delar. Det behövs ett väldigt konsekvent, förutsägbart liksom, jobba på arbete. Men det behövs också innovation och kreativitet, och att förstå att det inte är samma metod på ett ställe som kommer funka exakt likadant på en annan plats. Men det går oftast att amplifiera så länge ett rättighetsperspektiv finns i botten. Tyvärr så tar det här samtalet slut ganska snart, men jag skulle vilja ha ett medskick, för vi fick nu jätteskarpa rekommendationer från Nicolas att vi måste steppa upp inom civilsamhället, vi måste bli mer modiga, ta mer initiativ och vara barnrättskämpar. Och det finns andra delar från mitt arbete, apropå det här påverkansarbetet, så tänker jag mycket på hur debatten går idag. Att så här, vi måste också förklara vad utveckling är för någonting, och att de globala målen, barnkonventionen och så vidare, att arbete för utveckling för barn och unga, det är inte något dyrt och svårt arbete som kostar pengar och står i kontrast till humanitärt arbete, utan det går hand i hand med det humanitära. Du kan inte rädda liv om du inte kan läsa, eller du kan inte, alltså allting hänger ihop. Men vill ni från organisationerna då också passa på att ge så här lite mer medskick, både inspiration och kanske varningsflaggor, och en känsla av vad är det vi medverkar till då när vi är med i kampanjen Världens barn, och vad kan vi göra för skillnad? Vill du börja, Jakob? Ja. Nej, men jag vill ändå börja med att säga att de barn som jag har mött från mitt perspektiv då, i flyktinglägren, så finns det ändå en enorm framtidstro. Och det alla vill, alla som säger det, vi vill ha utbildning, vi vill ta oss vidare. Så även i den här väldigt tuffa situationen så finns det ju en enorm kraft och vilja att ta sig framåt. Så det vill jag verkligen skicka med, att även om det är mörkt så finns det ju hopp genom den här otroligt starka självkänslan. Men jag vill också bara snabbt säga det som vi har pratat om, ansvarsutkrävande, för även det är väldigt aktuellt i Kenya och Somalia, och därför måste vi fortsätta jobba med regeringarna där. Och till exempel när det gäller funktionshinder då, som har varit mitt fokusämne här, att de måste också tänkas in när regeringen planerar. Och vi har ju lyckats med det delvis. Vi pratar med lokala regeringar om att skolplaner, då måste man tänka in lärare, och vi stöttar. Vi kan hjälpa de här regeringarna att utbilda lärare med specialkunskap till exempel. Så där. Det är också viktigt att vi måste också planera för att inte göra bistånd för evigt, såklart. Just det, och kombinera liksom både bilateralt stöd som du var inne på där, men med utvecklingsinsatser, och ha liksom ett holistiskt perspektiv på att ett projekt eller ett matpaket eller en liksom insats måste också följas upp med andra delar i samhället. För det blir svårt på en biståndspolitisk nivå när man börjar ifrågasätta liksom stöd till liksom regimer där det finns en problematik. Det är klart att det är, på pappret ser det ut som att det är rätt väg att gå, men det kan också vara väldigt kontraproduktivt när det handlar om att nå en fungerande infrastruktur och så, som du var inne på. Maria, vill du fylla på lite? Vad har vi för medskick?
Ja, men när man tänker på det här med humanitärt, att inte göra en konflikt, för att varenda barn som vi har mött, var vi än jobbar, för dem så är det en humanitär situation, skulle jag vilja säga. Det är inte bara barnen i Ukraina, utan det är de här barnen som inte vågar gå ut på gatan, eller som är hotade i sitt eget hem, eller inte får mat, eller inte får vatten, eller inte får gå till skolan, eller måste bäras av sin mamma eller skjutsas i en... Alltså, för de barnen, vi kan inte ställa barn mot varandra, är mitt medskick. Sen det här att absolut politiska strukturella förändringar måste dit, men det får inte göra att vi heller glömmer bort såklart barnen som civilsamhället vi oftast jobbar med, men också den här föräldranivån. För det är så mycket i stöd till föräldrar för att hjälpa sina barn, för att själva kunna höja sin röst också och få de här förändringarna i samhället. För det är, alla föräldrar vill sina barn väl, men det är inte alltid man mäktar med. Så stöd till föräldrargruppen. Jättebra medskick att inte ställa barn mot varandra. Det blir så mycket tydligare då än om man pratar om olika politiska initiativ och så. Anna, vill du fylla på? Ja, en sak som jag tänker som är så speciellt med Världens barnkampanjen, det är ju att det är fokus på barn, personer upp till 18 år. Och de tenderar ju att vara lite innovativa och lite modiga och hoppfulla. Och de kommer föra den här kampen vidare. Så att, det tycker jag är underbart. Och vi utgår ju från barnrättsperspektivet där man då lyssnar på dem. Så att de är medskapande och skapar en ny och bättre värld. Det tycker jag är fantastiskt. Och sen en annan sak med Världens barnkampanjen, det är ju att den är väldigt kommunikativ. Och kommunikation, det är också en nyckel till framgång. Och där är då våra partnerorganisationer tillsammans med de ungdomar och barn som liksom deltar i verksamheten lyfter sina röster för att nå till makthavarna och även till andra människor i de länder där de bor som kanske inte vet om det här. För att skillnaden, de i städerna kanske inte vet hur de på landsbygden har det. Och för att skapa solidaritet. Mm. Tack. Vi hinner med även en sista takeaway från dig, Nicolas. Nej, men jag tror du nämnde det innan, begreppet holistiskt, att tänka holistiskt. Vi måste ha ett helhetstänk. Sen kan jag bara instämma, det var ovanligt kloka ord härifrån också. Men det här helhetstänket upplever jag, vi brister i det ofta. Ja. Och som ni var inne på, representation, alltså meningsfull representation, inkludera barn och unga. Och det vet jag ju att du gör i din metod, och jag vet också att vi som organisationer har ett rättighetsperspektiv men också ett representationskrav. Att barn och unga är med och utformar de lösningar eller de idéer eller metoder som syftar till att trygga deras verklighet och deras vardag. Stort tack för att ni var med och bidrog allihopa här. Vi har nu kickat igång officiellt Världens barnkampanjen. Jag vet att i Göteborg, apropå det här lokala perspektivet, så är det mycket krafter här på gång i Göteborg. Den 7 oktober så kommer de, nej, nästa lördag till och med. Då, för er som är här, ja, nästa lördag. Tjejerna i västarna, koll, prata med dem. Då kommer ni få ta er ut på Avenyn och manifestera och samla in. Och lite som vi var inne på i den här kampanjen också, att kreativitet liksom premieras. Det finns folk som bakar bullar, springer maratonlopp, klappar en kamel. Jag vet inte vad som görs, men det görs liksom väldigt många olika saker för att få uppmärksamhet till den viktiga frågan om barns trygghet, rätt till utbildning, rätt till skola. Stort tack för att alla ni kom och bidrog till det här viktiga temat. Tack så mycket.